Varsågod, Martin Olli Arke. Så är det. Och nummer 2, vi 2,5 stigen, blev Torlaug Kristiansen ur Josno. Och nummer 1, vi 2,9 stigen, blev Fröje Langård ur Stök. Och ge den en hand. Tack för det. Så får vi till dåp. Och nummer 3 blev Martin Olli Arke Urstök. Nummer 2 blev Magnus Hansen Urstök. Ästne. Belga. Varsågod, en liten fejl. Nummer 3, vid 2,5 stigen, blev Magnus Hansen ur Stök. Och nummer 2, vid 2,25 stigen, blev Torlaug Kristiansen ur Josno. Och nummer 1 blev Fröje Langård ur Stök. Så är det. Och ge den en hand. Tack för det. Så är vi kommit till parallella bar. Och nummer 3, vid 2,2 stigen, blev Magnus Hansen Urstök. Och nummer 2, vid 3,2 stigen, blev Fröje Langård Urstök. Och nummer 1 blev Torlaug Kristiansen ur Josno. Och ge den en hand. Tack för det. Så manglar bara räck. Och nummer 3 vid 0,1 stigen blev Martin Olli Arke Urstök. Nummer 2 vid 1,3 stigen blev Fröje Langård Urstök. Och nummer 1 vid 2,4 stigen blev Torlaug Kristiansen ur Josno.
Tack för det. Så kommer vi här till männen och vi börjar vid gulden. Nummer 3 vid 11,3 stion blev Ole Johansen urstök. Nu han har finna kaffe där. Försöka. Och nummer 2 vid 12,0 stion blev Aron Jakobsen ur han har finna kaffe där. Och nummer 1 vid 12,6 stion blev Janne Dalskar ur han har finna kaffe där. Ge den en hand. Tack för det. Så vi kom till beinsvetsj. Och här var det bara tvär vi. Nummer 2. Vid 20 stion blir Janne Dalskar ur han har finna kaffe där. Och nummer 1. Vid 11,4 stion blev Aron Jakobsen ur han har finna kaffe där. Ge den en hand. Tack för det. Så vi kom till rinkar. Och nummer 3 vid 11,1 stie blev Jonas Zachariasen ur han har finna kaffe då. Zachariasson. Och nummer 2 vid 11,5 stion blev Janne Allansson Dalskar ur han har finna kaffe då. Och nummer 1 vid 12,5 stion blev Aron Jakobsen ur han har finna kaffe då. Ge den en hand. Så vi kommit till lopp. Och nummer 3 vid 11,6 stion blev Ole Johansen ur han har finna kaffe där. Nummer 2 vid 12,3 stion blev Aron Jakobsen ur han har finna kaffe där. Och nummer 1 vid 12,6 stion blev Kristoffer Klevank ur han har finna kaffe där. Ge den en hand. Tack för det. Så får vi göra till parallellarbete. Och nummer 3 vid 11 stion blev Chalmar Dalskar. Ur han har finna kaffena. Nummer 2 vid 11,8 stion blev Janne Allansson Dalskar. Eisner han har finna kaffena.
nummer 1 vid 12,3 stion blev Aron Jakobsen ur Hanna Fina Gaffela. Tjeden en hånd. Takk for det. Så er bare rekk etter. Og nummer 3, vid 0,6 stion, blev Ole Johansen ur Hanna Fina Gaffela. Og nummer 1, vid 0,65 stion, nei, 2 årsdager, blev Kjolmar Dalskar ur Hanna Fina Gaffela. Og nummer 1, vid 0,0 stion, blev Kristoffer Klevbank ur Hanna Fina Gaffela. Og gjør den en hånd. Takk for det. Så kan alle filmmakere komme opp av standa. Og vi takker Jåsnon, som har kjipet for kappingsene, for det. Og mørke helser. Så får jeg ta mørke ut. Mørke lytt, årsaker.